Stickning är något de flesta har prövat på i skolslöjden. Garn och två stickor är allt som behövs. Redan under tidig medeltid var stickningen känd i Europa och de äldsta svenska fynden är från 1500-talet. Här ser vi vantar och strumpor från Skansens kläkammare. Mönstren har bildats med aviga och räta maskor. En stickning är lätt att ta med sig och många strumpor har stickats medan man vallat kor och getter. Det här är en spedetröja från Torne härad i Skåne. Spedetröjor var vanliga i Skåne från mitten av 1700-talet. En speda betyder en sticka och tröjorna stickades runt med flera fina stickor och tunt ullgarn. Mönstret är bildat med aviga maskor och tröjan är färgad och filtad. Fingervantarna som är stickade i bomullsgarn är också från Torne härad. Nu går vi till Oktorpsgården från Halland för att lära oss sticka av Ulrika Järpe. I Halland kallades stickning traditionellt för binge. Det betyder binda eller sticka och var under lång period en viktig del av ekonomin. Man stickade för avsalu, bland annat spedetröjor som såldes i Skåne. Nu ska vi sticka. Och här har jag garn och här har jag stickor. Och då börjar man med att lägga upp. Och då lägger jag garnet över två fingrar i kors och drar in genom hålet här. Då blir det en ögla som jag sätter på stickorna. Och så drar jag till den lite grann, inte jättehårt. Sen lägger jag garnet över pekfingret och över tummen och håller fast med de andra fingrarna inuti handen. Och sen för jag stickorna under garnet, över garnet och tar in det längst bort. Under garnet, över garnet och drar in det här och drar till öglan lite grann. Under garnet, över garnet. Drar in. Under garnet, över garnet och drar in. Så gör man så tills man har fått så många maskor som man vill ha. Om man då ska sticka rätstickning. Den ser likadan ut på båda sidor. Och helt rätstickad då. Då lägger jag garnet över pekfingret och håller kanske hela handen, eller jag lägger över ringfingret också. Får man göra som man vill. Se vad som är bäst. Här har jag garnet under stickan och bakom. Och jag tar den andra stickan bakifrån i maskan och drar in garnet. Och så hakar jag av den gamla maskan. Jag tar bakifrån in i maskan. Drar upp garnet och hakar av. Bakifrån, drar upp och hakar av. Och så gör man så hela tiden. Då får man rätstickning. Men om man vill ha slätstickning, då ska man sticka aviga maskor också. Och slätstickningen ser ut så här på rätsidan. Rätsidan. Och så här på avisidan. Om vi då gör aviga maskor här, så lägger jag garnet över fingrarna som förut. Så lägger jag upp garnet på stickan. Så trär jag in framifrån i maskan. Trär upp garnet på stickan. Håller fast med tummen lite grann. Och drar igenom. Över stickan. Framifrån i maskan. Hakar på och håller i med tummen. Framifrån och hakar på. Och så fortsätter man så. Så får man aviga maskor och då blir de räta på andra sidan. Och då kan man också sticka runt. Då får man rätt stickning runt hela. Om man till exempel vill göra en vante och inte vill sy ihop den, så stickar man
runt rätstickning på samma sätt som förut. Och nu använder jag 4 stickor eller till och med 5, för jag har en som jag stickar med. Och när jag har stickat färdigt en sticka så fortsätter jag på nästa. För jag använder ju bara 2 stickor i taget, de andra hänger med. Så fortsätter jag så här. Sticka rätstickning runt. Så blir det en bra vante så småningom. När man ordnat lite med en tumme och tar ihop i toppen. Här sitter vi och stickar på samma tröja, på själva livet på tröjan. Och man gjorde så för dels för att det var roligt och dels för att man skulle bli fort färdig. För det var förläggare som kom och förlade ull hos familjerna. Så skulle man spinna det och så skulle man kanske färga. Och man skulle sticka tröjor då. Och då man tänker man ska bli fort färdig så vill man, så stickar man 2 tillsammans så här. Och så kanske barnen stickade varsin ärm och så sydde man ihop tröjan. Och det här mönstret, det kallas för jyskt i Halland. För det kom förmodligen från Jylland då. Och det är pinnar och så 2 hopp. Och det finns lite varstans i norra Europa, Färöarna och över. Och mönster som man stickade, de vandrar gärna med sjömännen åt olika håll. Så från Tallinn och Estland över Sverige på västkusten, östkusten och västkusten och sen Danmark och Färöarna kunde man sticka samma mönster. Det gör vi fortfarande förresten. Det var ju ofta män som stickade också. Ja just det, både män och kvinnor stickade för man kunde få en utkomst utav stickningen och då stickade alla. Så det kunde vara man och hustru som satt så här och stickade på samma tröja. Det var inte ovanligt.